Hej, hej. Samir. Erik. Trevligt att träffas. Hej. Reagerar på statisk energi, så den bygger också upp ett fält runt sig. Bollen. Tack så mycket. Vi sätter ut lite grejer här. Det här är rum nummer 13. Finns den här lilla flickan med oss här inne? Kan du komma in här och sätta dig på sängkanten här? Nej, bollen samtidigt. Den andra gången du vill på tolken samtidigt. Tack så mycket. Nej, bra här. Har vi lärarinnan med oss här inne? Nu lättar det. Vad var det? Här inne har vi haft känslan av en barn. Har vi någon med oss i det här rummet? Ja, kappbollen i korridoren. Och den rör sig! Den rör, den gungar för fan. Den gungade till, jag ska svär på. Mina barns liv, att den gungade till. Vem? Ut. Åh, vilket tydligt. Åh, jättetydligt. Maria. Du får jobba där inne. Det är ett röstverktyg här. Kan du rappa på din röst? Kan du säga någonting? Jag är sjukt.